Bilden som visar sig i en kamera obscura har fyra dimensioner. Bredd, höjd, djup och tid, det vill säga rörelse. Och är i färg. Det allra tidigaste fotograferandet kunde bara fånga tre dimensioner. Det skildrade inte tid, det vill säga rörelsen i tillvaron. Och var utan färg. Mot slutet av 1870-talet arbetades på flera håll kring frågan om hur man kunde fotografera tid, det vill säga rörelse. Här är några exempel från den första försöken att filma från 1878. Under 1880- och 90-talen gjordes flera viktiga tekniska innovationer och uppfinningar. Stoppgripare, perforerade filmremser med mera. Filmtekniken gjorde sitt intåg på allvar. Men till vad skulle detta brukas? Varifrån skulle ekonomin komma? Här är ett prov på vad man visade under den första offentliga filmvisningen för betalande publik i Paris 28 december 1895. Bakom visningen stod bröderna Lumière, förgrundsgestalter i utvecklingsarbetet med det nya mediet. Det sägs att de i början framförallt trodde på en framgång inom vetenskap och forskning. Att ett intresse från en större allmänhet skulle finnas räknade inte de med. Det var fel. Det blev inte så. Lumière insåg snabbt var den ekonomiska potentialen i projektet fanns. Och det blev populärkulturen och underhållningsindustrins film- och tv-produktioner som kom att dominera bilderna av världen under 1900-talet och framåt. Inte vetenskapen. En av besökarna vid visningen 1895 i Paris var Georges Méliès. Han startade produktion av filmer riktad mot en bred allmänhet. 1902 producerade hans bolag till exempel Edvard den VII:s kröning. Det var en iscensättning med skådespelare och den hade premiär samma dag som den riktiga kröningen i London ägde rum. Det berättas att Edvard var känslig för sin längd. Han ville inte framstå som kortare än sin gemål, vilket filmarna tog hänsyn till. Det sägs att Edvard var mycket nöjd med miljö i scensättning. Man skulle kunna betrakta detta som något av populärkulturens första stapplande steg i att erövra en plats som uttolkare av världen och historien med hjälp av filmteknik. Även om man befann sig långt ifrån det verkliga skeendet kunde man nu följa och få en uppfattning om händelsen. Och tidigt förstod vissa att det skulle kunna påverka och få betydelse för människors syn på tillvaron och uppfattning om världen. Nationens födelse, The Birth of a Nation, Griffiths film från 1915, var en annan produktion som gjorde stor succé. Och som kom att påverka den amerikanska historien. Bland annat introducerades för första gången den vita Ku Klux Klan-kåpan av filmen. Och den klär sig människor än idag. Kraften i kombinationen entertainment och rörliga bilder besannades. Den var ytterligare ett steg i populärkulturens utveckling och parallellt med det. Insikten i propagandans möjligheter att snabbt nå och påverka en bred publik med hjälp av film. Den fotografiska bilden är alltid ett fragment av en större helhet. Det är viktigt att komma ihåg. Utanför den fotograferade bilden, stillbild eller filmad, finns alltid en vidare värld. Lenin uttalade sig i början av 1900-talet om film att det var den viktigaste av alla konstarter. Inte minst med tanken på dess karaktär av massmedium och därmed dess möjligheter att föra ut agitation, lärande och propaganda. Och den unga sovjetiska filmen blev ett redskap i arbetet med att etablera bilden av den nya staten. Pansarkryssaren Potjomkin, en filmpoetisk tolkning av en historisk händelse och räknas idag som en filmhistorisk milstolpe. Bland annat för dess montageteknik. 1925 hade den premiär. Det blev en stor konstnärlig framgång i hela världen.
Men den blev också förbjuden och censurerad i flera länder, bland annat i Sverige. Först 1952 frisläpptes den av den svenska censuren. Den fick efterföljare i både Hollywood och Europa. Många filmare påverkades, bland annat av montagemetoderna, och kopierade vissa grepp. Det är intressant att följa hur konventionerna uppstått och vidareutvecklats. Här klipp ur pansarkryssaren Potemkin från 1925, Footlight Parade 1933 från USA och Viljans triumf 1935 från Tyskland. Betraktar populärkulturens centrala ambition och målsättning att nå en bred publik, så kan man inse att den attraherar andra grupperingar, både politiska och ekonomiska. Här är Viljans triumf ett tydligt exempel. Leni Riefenstahls ambition att underhålla, kombinerat med Goebbels och nationalsocialisternas propagandabehov och kryddat med en industris behov av varumärkesplacering. I sin strävan att nå en stor publik hittar populärkulturens företrädare också sina ämnen, sin dramaturgi, och de kommer inte sällan att liera sig med andra starka samhällskrafter. Det var eben så, jag hade det första gången i mitt liv en politisk församling gesehen. Det var für mich ungeheuer beeindruckend. Ich wurde mitgerissen von der ganzen Stimmung und ich hatte damals von Hitler einen sehr... Det är vanligt att filmskapare undviker att betona delen kring propaganda, lärande och agitation i Lenins yttrande om filmmediet och dess kommande betydelse. Man väljer att hålla fram delen om konst, filmen som den viktigaste konstarten. Och man kan undra hur mycket Leni Riefenstahl har tagit del av och inspirerats av Hollywood när hon regisserade Viljans triumf. Thank you.
Eller om inte både filmare i Sovjet och USA tagit efter Riefenstahl när det gäller att skildra ankomsten av en ledare. Konventioner. Ledaren stiger ner från skyn till pampig musik, ett grepp som fått många efterföljare. Iscensättningar av historiska ögonblick har kommit att påverka vår uppfattning om vad som förevarit. Fiktionen har trängt ut, förvrängt, färgat in det förgångna. Propaganda som underhållning, underhållning som propaganda, behovet av en stor publik, utvecklandet och gynnandet av det kända och framgångsrika. Underhållning och propaganda har något gemensamt. Nå och påverka en så stor publik som möjligt. Och i många fall har de ingått i en symbios utan att helt reflektera och deklarera sina syften i förhållande till varandra och publiken. Det är bara underhållning. Ska vi inte få roa oss och fly från verkligheten en stund? Det behovet vill ingen förbjuda, men man måste också förstå riskerna. Även fiktionen, det påhittade, får konsekvenser. Människors beteende påverkas, man inspireras, börjar tänka i andra banor, spela med i ett spel som innebär verkliga händelser. Well, this is my last video. It all has to come to this. Tomorrow is the day of retribution. The day in which I will have my revenge against humanity. Against all of you. Människor muterar och börjar agera efter figurer de kommit i kontakt med via olika populära berättelser. Inte bara uppfattningen kring det förgångna, historien påverkas och präglas av populärkulturen, utan också bilden av det goda och det onda, och skildringen av rätt och fel. Populärkulturens beskrivningar och behov av spännande och underhållande berättelser av vikingatiden, koloniseringen av Afrika, Latinamerika och Nordamerika, vad som hände under första och andra världskrigen i Europa, Vietnam, krigen etc. är talande exempel. Den historiska forskningen,
är kanske inte den som styrt synen för en bredare allmänhet kring varför olika förhållanden, händelser etc. har uppstått och utvecklats. Hur många betydande ledare och vetenskapsmän som verkat i Afrika, Asien, Australien, Latinamerika, Nordamerika under 15, 16, 1700-talet finns närvarande i vårt gemensamma kulturarv? Man skulle kunna benämna populärkulturen som en ideologi med mätbarhet och mängd som centrala begrepp. Mängd publik, mängd försäljningar, mätningar kring popularitet, kritikerpoäng, framgångssagor etc. Idén om mängd som en förutsättning för projekt passar den som sysslar med propaganda. Det är inte svårt att inse att populärkultur och till exempel populism ofta kopplar med varandra. Att just filmkonsten införlivades i populärkulturens sfär och därmed också blev delaktig i konsekvenserna av starka krafters agitation, det är inte svårt att förstå. Men kanske är det inte det som går under rubriken propaganda, reklam eller information som påverkar oss mest. Utan det som finns under skenet av underhållning, kultur, nyheter. Lättare att förhålla sig kritiskt till ett tydligt budskap, svårare med ett dolt. Mycket av den erfarenhet människor refererar till är ju kommen ur betraktandet av media. Nu ringer klockorna till det kungliga bröllopet. Film har förmågan att skapa normer genom starka och intensiva iscensättningar och arrangemang. Underhållning och propaganda i symbios invaderar och förändrar, befäster konventioner. Viktigt att försöka förstå avsikterna med det inspelade och visade. Att det inte är identiska intressen alla gånger. Budskap kan ha en tydlig avsändare, men allt som oftast inte. Och det är inte säkert att den som spelat in något vid ett tillfälle har samma avsikt som den som visar vid ett senare tillfälle. Det är lätt att inse om man jämför med musik. Beethoven kunde nog inte ana hur hans kompositioner skulle komma att utnyttjas. Att i propagandasyfte utnyttja och förflytta den ursprungligen tänkta innehållet i ett verk sker ofta fördolt eller omedvetet. Hur ser verktygen ut? Redskapen att avslöja en lögn. Motstå en frestelse. Hur kan man bedöma och avgöra påverkan? Att det var just den händelsen, den bilden eller filmscenen. Hur avgöra relationerna mellan orsak och verkan? Det man kan ta i beräkning är att allt, all film, alla bilder, allt man betraktar avspeglar sig i en, får en konsekvens. Man kan som sagt tidigare jämföra, göra en analogi med mat. Allt man stoppar i sig måste kroppen hantera. Förmågan att förstå vad man betraktar och förmågan att förstå hur och varför det påverkar måste var och en studera och tillgodogöra sig redskapen och lära sig att använda och underhålla dem. Och i det arbetet kan inte praktiserandet underskattas eller undvikas. En människas blick utvecklas genom praktik. Penna, papper, teckna, måla, fotografera, filma, uttrycka, presentera, visa upp. Om man jämför med all kroppsutövning, det går inte att bara stillasittande betrakta, läsa sig till en vettig kroppskondition. Det måste praktiseras. Alla måste skaffa sig kunskap om hur perspektiv fungerar, både kunna rita ett med handen och att bedöma utifrån vilken punkt ens blick utgår. Blicken måste tränas och det måste ske från dag ett i en människas liv. Och ett gott samhälle tar på sig det ansvaret och möjliggör för alla att de resurser och den kompetens som fordras finns på plats
i förskolor, skolor, högskolor, universitetsförvaltningar, näringsliv. Och slutligen, några viktiga punkter att alltid ha i beaktande när man talar om fotograferade, filmade bilder. En är att bilden visar alltid förgången tid, någonting som har hänt. Ett passerat ögonblick. En annan är att det alltid finns en fortsättning utanför bildkanten. En fotograferad bild är alltid ett fragment av en större helhet. Och det finns alltid en värld utanför bildkanten som inte kom med eller var önskvärd att visa upp. Uppmärksamma intentionen bakom bilden och varifrån kommer ljuset och musiken. Och här kommer en reklamfilm. An event seen from one point of view gives one impression. Seen from another point of view, it gives quite a different impression. But it's only when you get the whole picture you can fully understand what's going on.